우리 베트남 Skriver du mitt namn så kan du få mig nu direkt. Alla vet att hon är vacker men finns med ett intellekt. Och ingen annan toppar vårat sex. Tårarna ska spruta, inte rinna. Hon ska ligga, inte luta. Så vi gråter det inte längre. Nu är regnet på en... Vi är vuxna och ligger som vi låg när vi var unga.